Ja, Joel, hur känns det att vara tillbaks på Bern Arena? Jo, det känns jättebra. Det är kul att vara här igen. Det var länge sedan, så det var trevliga minnen härifrån. Du fick ju inte spela idag, men vad är dina matchintryck? Nej, jag spelade inte. Jag har haft problem med en vad nu sist. Så jag vilade idag, men det gick ju jättebra för oss idag ändå. Jag tycker att första 20 så är det klart bättre och ganska bra bolltempo. Vi kom inte in i närkamparna riktigt. Sen tajtade vi till efterhand och andra halvlek tycker jag att vi är välförtjänt av segern. För då kontrollerar vi matchen totalt. Det känns ju som att ni fick också en rejäl boost av kvitteringsmålet. Ja, absolut. Mål betyder mycket fotboll och det har vi sett sista matchen hos oss. När vi har gjort mål så har vi verkligen bit i och försvarat oss bra. Och det är lite det vi har saknat tidigare på säsongen, att vi inte har fått de här målen. Så det är absolut viktigt. Vad minns du från dina år i ÖSK? Ja, mycket. Det hände mycket de åren. Först så var det ekonomin som brakade samman och så var det ta nya tag i Superettan och så missade vi första året. Men sen, alltså det är klart jag kommer ihåg när vi gick upp och sen året i Allsvenskan också när jag var lagkapten och allt runt det. Det var en fantastisk upplevelse. Vad gör du sportklubben för chanser i år i Allsvenskan? Ja, de är ju med där uppe. Alltså jag ser inte att Örebro är ett sämre lag än Malmö som vi mötte eller Elfsborg heller. Sen handlar det om att vinner de här tajta och jämna matcherna, det har Örebro gjort innan. Nu möter de oss, det är lite tuffare kanske. Men vi kanske kan hjälpa dem nu att slå Helsingborg två matcher, då är Örebro med igen. Är det egna chanser då i Djurgården? Ja, vi har haft den starten vi har haft, så vi har inte tänkt någonting uppåt överhuvudtaget. Utan vi har varit fokuserade på att överleva match för match nu. Och kan vi ta några segrar till och bygga vidare på det vi har börjat nu, då kan vi se uppåt i hösten. Men var det slutar, det har vi ingen aning om.